för att ni är här på min kanal. Idag så ska jag göra en H&M-haul igen. Men tänker ni säkert att det är bara sminkvideos på din kanal. Nej, alltså det kommer komma upp vloggar och lite sådär också. Så att jag hoppas att ni är taggade för det. Men jag har i alla fall köpt på H&M. Så att jag tänkte visa er vad jag har köpt helt enkelt. Och allting på det. Jag vet inte hur länge de har det än, men jag tyckte det var jättefina grejer. Och det var väldigt billigt också, tyckte jag. Så jag passar på innan det tog slut liksom. Först har jag en ögonskugga. Och den här kostar 10 kronor som ni ser. Och i vanliga fall så kostar den 60. Jättefin. Shit, det är så. Och färgen är så här. Jag tycker förpackningen är väldigt fin, det sa jag i förra videon också. Och den kostar 10 kronor. Jag köpte väldigt många ögonskuggor, för jag gillar ögonskuggor. Sen har jag en till sån. Det ligger inte i förpackningar, för vissa ligger inte i såna förpackningar. Men den ser i alla fall ut så här. Också 10 kronor. Sen har jag en till. Jag köpte väldigt många ögonskuggor. Den här. Väldigt fin. Jag tycker att alla är fina. Allt jag köper tycker jag är fint. Sen den här var väldigt mörk tycker jag. Den var jättefin. Och sen så köpte jag en väldigt ljusblå. Den här tyckte jag var jättefin. Och sen den sista ögonskuggan. Oj, två som bara sticker upp. Och det är så här mörk blå. Jättefina. Det var den sista. Sen har jag köpt lite läppstift. Jag kan inte ta på påsen. Och läppstiften på H&M. De brukar kosta... Hur står det då? Där. 99 kronor. Men det var på rea. 30 kronor. Så jag köpte två stycken sådana. Förpackningen ser ut så här. Jag älskar de förpackningarna. Den är så... Jag vet inte om man ser, men den är i alla fall i nummer 012. Alltså typ 12 kan man säga. Och den är i den här färgen. Väldigt fin, tycker jag. Sen ser jag fram emot att testa. Att den är typ så här lite, ändå typ brun lila. Så det ska bli kul, för jag har ingen tomt i sån färg. Sen så köpte jag till. Och det kostar också 30 kronor. Och detta är typ mer, det här, nu är det svart förra gången, detta läppstiftet hade det vit på korken liksom. Och den här är i 206. Jag vet absolut inte om man ser. Men den ser ut så här, den här är lite mer lila. Jag vet inte om det framgår, men den är mer lila. Det kanske ser brun ut i kameran, men den är liksom lite mer lila-aktig. Och jättefina läppstift. Och jag gillar H&M's läppstift. Jag har ett sånt. Och då köpte jag inte på rea, så då köpte jag den för 99 kronor. Och det är ett av mina favoritläppstift, så därför köpte jag två stycken nu. Sen så köpte jag en från NYX. Och den kostar också 30 kronor. Jag tänkte att jag kan testa något nytt också. Den var nog på rea, den kostar 30 kronor. Den är liksom en plast och allt. Så jag tror att det är så här. Jag ska se om jag får loss den. Så. Ska vi se. Nu får den här öppna. Vad hjälper det? Jag tänkte väl att det var en sån. Men jag gillar dem, eller alltså borst eller vad man säger. Jag gillar de borstarna, eller alltså borstarna. Jag vet inte vad man säger. Kanske penslarna, jag vet inte. Så jag tror att den kan bli nice. Butter Gloss BLG04. Där kanske man ser. Jag vet inte, alltså shit. Men det var allt jag köpte. Så om ni gillade videon, tryck på tummen upp, skriv i kommentaren och glöm inte att prenumerera, så blir jag jätteglad. Så ses vi i nästa video. Hej då!